lilla mor, vem är väl som du? Fingren i er. Ett fyrfaldigt leve för mammor. Hurra! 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 Alla haft en mamma. En mamma. Ja. Ja, för mamma, hon kan leva, hon kan vara död. Ja, men de är ju inte döda, de är ju borta. Inte så att man lägger sig på graven, men man med Guds hjälp knäcker ryggen på mamma. Mm. Hon har kokat många potatisar. Bäddat många sängar. Tänk att vi hade en mamma. Bad och bad och bad. 4 barn, 12 barn och ett barnbarnsbarn. Till skolan, från skolan. Ja. Från skolan, till skolan, från skolan. Och bad och bad. Till skolan, från skolan. Ja. Jag tycker Mose mamma var en riktig rejält alltså. Både till nu ska alla gossebarn här, de ska dödas. Jag gör som Gud vill att jag ska göra. Fruktansvärt att döda sitt eget barn. Jag tror att vi behöver lite mer av den kalibern. Mm. Små, mjuka, goa, somnade innan det var dags. Gud hör bön. Be loss ditt barn. Ja. Be. Jag tackar dig Fader för att du, tack, att du har använt så många kvinnor, använt så många mammor, dina barnbarn och barnbarnsbarn. Tack Fader. Tack för modern. Jag tackar dig för att du har dessa barn. Och barn och barn. Och andras barn. Och tack för allas barn. Och jag vill ha en son. Ja. Mm. Och ja. Men en del skulle kanske tycka att det var ett väldigt, väldigt fint om vi fick dricka kaffe i himlen.